Hej, jag tror det här är take nummer 3 om gemensamt ansvar, så nu kör vi. Det här med scoutvlogg var en god idé. Okay, hur som helst, gemensamt ansvar var tema för den här korta vloggen. Jag hoppas att ni alla har hört om insamlingen, kanske också deltagit i själva insamlingen genom att samla in pengar. Finns det ju 1000 olika sätt man kan delta på. Ni kan ordna något evenemang och ha insamlingsbössor där, ni kan stå utanför en butik eller helt vad som passar er. Varifrån får jag bössorna? Församlingen, lokalförsamlingen. Sen på scoutveckan så är det en jättefin chans att samla in pengar och synliggöra scoutingen där samtidigt. Så vill jag nu tipsa er om ansvarsmärke. Det har bland annat jag gjort med mina vargungar. Det var jättelyckat och lätt och ett bra mötesprogram som man kan dra ur hatten nästan. Det här kommer ju inte bara sluta här, utan det kommer att få en fortsättning. De medlen som nu samlas in så kommer att delas ut, och det baserar sig på en ansökan som sen görs i höst. Men mera info om det och mycket annat på kommande. Sammanfattningsvis kan vi konstatera att det finns redan en massa info på verksamhet.scout.fi. Titta in där. Ja. Där hittar ni allt ni behöver veta om gemensamt ansvar. Eller sen kan man ringa. Ja. Också. Bra. Ja, bra.